Smarra på de här nya sockerögonen från godisautomaten. Mm-hmm. Oh, är det en finne? Det stämmer. Vem ska envangla det här fotot till? Lika bra jag skickar till alla. Nej! Det är vidrig. Väcker jag anstöt? Inget speciellt. Jo, jag åt några av de nya sockerögonen. Då är det därför. Du har nog fått onda ögat. Okej, vi löser det här. Hon är ansiktet. Gulliga. Tack så mycket allihop för att ni står vid min sida under den här svåra tiden. Han är så snygg. Vadå? Laguna tycker att Gäl är snygg. Vadå? Finnen är borta. Men hur? Skräckfinne, ta bort. Tack hörni, tack så mycket. Nej! Nej! Smakar du de nya sockerögonen? Vad?